god morgon, god kväll. Man kan vända på det hur man vill. Men välkomna allesammans till julkalendern här på SOSI-TV. Ni skulle ha hört historien som Nisse drog. Tyvärr så drog han iväg härifrån också, så nu sitter jag här alldeles ensam. Men då får jag själv till känna ge SOSI-TVs nya pris. Hur man blåser ett helt folk. Det här tilldelas regeringen Reinfeldt. Och juryns motivation det var: Reinfeldt har på ett klassiskt sätt återfört klassamhällets diskreta charm med ökad arbetslöshet, sänkt a-kassa, sänkt sjukförsäkring, och dessutom så får de arbetslösa och sjuka med höjd skatt betala skattesänkningen för de som har ett arbete att gå till. Det priset delar vi ut på SOSI-TV. Trevlig fortsättning på dagen allesammans.